Hej och välkomna till Nilsson Toast, det är jag som är Nilsson. Vi står här vid pelarborrmaskinen igen. Den har, sedan förra avsnittet, jag ska visa er, så har den här bulten som jag pratade om sist, har nu ersatts med en annan spak. Det visade jag faktiskt inte på video hur jag gjorde. Men den här är mycket smidigare då, om vi hade det här tidigare. Den var tvungen att vara rörbar eftersom antingen kan den gå i här nere i godset eller så kan den gå i här uppe beroende på hur bordet sitter då, så att den fick vara så. Det var ju ganska läckert också, tycker jag. Dagens projekt handlar alltså om överdelen här där vi ska titta in i kugghjulet. Man kan på något sätt se att det går en linje här, så att förmodligen kan man plocka bort den här övre delen och titta in. För på något annat sätt än så tror inte jag att man skulle kunna få in kugghjulen i här. Grejen är att det finns inga tydliga märkningar på att det finns någon skruv eller något liknande som håller fast den här på plats. Man kan se att lacken har släppt lite och så runt i här. Så det blir det första delen i projektet med att försöka titta på hur sitter den här fast så vi kan titta in i den. Så jag ska börja med att tvätta av här ordentligt så att man kommer ner och kan se någonting under lacken. Det är mycket fett som har, olja som har runnit både från fettkoppen och från den här som har skvätt ut. Jag tar det tillbaka när jag har tvättat och städat lite grann. Får vi se hur det ser ut. Turtle superavfettning. Så donat här, men någon slags lösning i hur den här sitter fast, det hade du rakt inte varken kunnat känna eller hitta. Jag ska bara knacka lite med kopparhammaren och se hur det låter. Det rörde faktiskt på sig. Kan det vara så att jag bara sitter med bitlagden då? Titta, den satt med pinnar här uppifrån, helt enkelt. Så var det. Det där ser väl gojsigt ut. Det är inte saknas fält där inne i alla fall. Och tittar vi då på kugghjulet här, så saknas det en hel kugge där. En halv kugge där och en liten bit av en kugge där. Så det är klart att då, i övrigt ser de bra ut, men det är klart att då blir det ju lite ljud. Men den här nedre kugghjulet här, som ni inte ser förmodligen, det är i alla fall helt. Så det här övre vi ska ta och jobba med och ta loss. Försöka göra en ny kugg. Ja, det var en till som var lite trasig faktiskt. Bra! Du vet hur det ser ut. Då är man nästa frågan, hur ska vi ta loss den? Jag har börjat tränga in lite grann i allt fett som är här uppe. Det är väldigt mycket fett och det är väldigt sekt och gammalt intorkat fett. Det man kan konstatera är att det sitter en skruv där. Men den tänker jag, om man tar loss den så lossnar säkert hela hjulet. Det gjorde det definitivt. Nu är bara frågan hur man får loss det därifrån. Även om det är löst, då måste ju axeln ut så att vi kan få loss resten. Frågan är ju hur axeln sitter fast. Den borde inte sitta fast alls, tycker jag. Den borde egentligen bara... Jag vet inte om jag sa det i den första videon, men den här maskinen är så gammal så att den hade ju inte elmotor från början. Utan... Härifrån gick det en bredbands, eller bredrem, ner till en drev, det rullade på foten här. Och därifrån gick det upp till taket, för det var den typen av central remdrift på maskinerna på den tiden. Så, jag ska bara pröva. Det känns ju som det är ett stopp verkligen där. Där kommer han inte igen.
bara gå vidare ut. Man måste ju definitivt mer ut innan kuggdrevet kommer bort här. Så är det ju. Så frågan är om man ska ta bort den här istället då. Den där verkar ju som den sitter ännu hårdare fast. Den har ingen skruv. Det är ju där den här åker upp. Så den måste ju liksom sitta fast på något annat sätt ner i mekanismen här då. Ja, jag får fundera vidare. Men nu har man kommit en bit på väg och se hur det funkar i alla fall. Det jag bestämt mig för att testa med, det är alltså att ta bort faktiskt den här axeln för att se vad som händer. Dels tycker jag är intressant att ta bort den principiellt. Men sen är det också, som sagt, se om det kan eventuellt hjälpa till att få ordning på det här. Det som verkar som det som håller den här på plats, det är bulten som sticker ut bakkanten som håller kedjan här. Den här kedjan alltså går in i ramen ner till en motvikt som då ska göra att den här ska hållas upp av sin egen tyngd. Så det funkar ju ganska bra. Oftast. Så för att hindra den här kedjan nu för att åka in så har jag satt en liten skruv här uppe bara så att jag rätt kan montera bort skruven som håller kedjan på plats. Och då borde vi kunna tappa ner alltihop. Kan vi inte. Kan det bero på att det är mycket nagg här förstås, va? Ja, så nu är de lite lurade med gamlingarna som gjorde det här då. Visst, det var ganska fult här uppe kring och det var bra att jag filade bort det. Det har varit lite slätare. Men på sidan här sitter en skåra och den tar slut där. Så man kan alltså inte dra den här åt det här hållet då. Utan tvärtom så får man förmodligen dra den neråt. Här sitter ju trycklagret. Så när du borrar alltså och trycker ner, då går kraften alltså via det här lagret. Du trycker ner röret som påverkar axeln då. Så trycker från röret här. Det sättet är alltså att man sänker motoraxeln. För om jag sänker ner motoraxeln en bit så kommer den här delen att kunna gå ner hela vägen och då kommer axeln åka ut av sig självt. Det är väl plan 3 det här nu, tror jag. Så nu har jag baxat ner den där en bit så nu hoppas jag att den här går att sänka. Den var åtminstone korrekt. Jag vet inte om vi direkt gjorde några framsteg här i själva demonteringen. Alltså teoretiskt sett nu skulle vi kunna lyfta upp den här då, om inte den där satt i vägen. Så vi är tillbaka till ruta 0. Jaha. Då är det att få ut den här axeln bakåt helt enkelt. Då får vi pröva lite milt våld, se om det funkar den här gången också. Här kommer den. Jag tänkte väldigt nött här igen, så det var en liten små kant där. Vi ser om vi kan få ut det lite mer här. Där kom den. Så. Då är det trasiga kugghjulet ut ur maskinen. Det är en del gros och
rester här i fettet, så att den här har inte haft så roligt på sista tiden. Nu ska jag ta och... Nu kanske den här går bra för mig. Jajamän. Nu börjar det finnas goda förutsättningar för att vi kan ju komma vidare med projektet. Nu ska jag som sagt tvätta de här ordentligt. Och sen får vi se hur vi går tillväga för att laga upp den här jägmorna. Ja, här är nu det trasigaste kugghjulet då. Du kan se en hel kugge borta, två halva. Den här är ganska nött av någon anledning. Det är nästan så att man skulle kunna tro att någon har försökt laga så de filat lite mycket på den. Som den har det utseendet den har då. Är en halv borta, en annan halva borta och två halvor borta där. Och sen är de ganska nötta rent generellt. Så den såg inte så vacker ut. Det här andra ser väl bättre ut i och för sig. Den har en kvarts eller en tredjedel som är borta där. Jag vet inte om jag ska göra någonting åt just den då. Det borde jag väl göra. Man kan också se här att den skruven jag pratade om har de alltså haft på tre olika ställen då, för att den förmodligen har blivit dålig. Så den här stackars borrmaskinen, den har varit utsatt för ett och annat. Troligast är ju att det här är gjort i gjutjärn. Och då måste jag alltså svetsa det här med en gjutjärnselektrod. Alternativt om man skulle kunna typ löda upp med någon typ av mässingkoppar bronslegering då, så att säga. Men det ska man helst göra med tigsvets, och det har jag ingen, så att jag tänkte försöka bygga upp det här då med en vanlig gjutjärnselektrod. Så får vi se om det går. Det här har jag faktiskt aldrig testat, det här är ju trial and error. Vad kan gå fel? Jo, man kan ha kastat en krona i sjön. Så jag prövar, får vi se. Så vi möts uppe vid svetsen istället då. Så nu håller jag på och värmer upp kugghjulet för att kunna svetsa det. När man svetsar gjutjärn så är gjutjärn ju väldigt stumt material. Om man då tar och svetsar på en ganska mjuk fog som krymper direkt när man svetsat dit den, så kommer den automatiskt att spricka loss nästan direkt om inte materialet under också är väldigt varmt så att det inte svalnar av så fort. Så därför så försöker jag värma upp det här riktigt ordentligt. Och sen när det ska vända på den så blir det lite mer jämnt fördelat. Och sen när det är färdigt så ska det helst svalna långsamt tillsammans då. Så hade jag haft någon slags svetsfilt så hade jag slagit in i den då för att den skulle svalna långsamt, men det har jag inte, så jag tror jag får återplacera den här på sen och låta den här gasen brinna lite långsammare och sådär så att den kan svalna lite försiktigt. Jag har plockat fram min gamla Kempi, min ark Eva 150. Den är en underbar liten maskin, nedfasmaskin som man kan bära med sig lite överallt. Jag tänkte sätta i den här kugghjulet här i så att det vilar, så att det inte kan vippa, och så kan man vrida runt ganska lätt när man svetsar. Så nu gäller det att vara lite snabbare då innan den här börjar svalna. Svetsad. Jag har försökt lägga små strängar uppe på här så att vi har byggt upp de här ungefär i den höjd de ska vara då. Vissa strängar är vackra, vissa är mindre vackra.
Nu ska den här få svalna av en stund. Men som sagt, jag har alltså ingenting att lägga den i egentligen då. Jag tror att om jag lägger den i en trasa så är det trasan behöver rinna upp. Som vi ser, det börjar ryka om trasan här, så nej, det var ingen bra idé. Så, som sagt, den här får svalna nu, lite långsamt. Och sen när den är klar med det, då ska vi montera den i svarven. För att då använder vi svarven för att ta bort alla de höga punkterna som vi har svetsat dit. Så vi får rätt ytterdiameter rent generellt på den här. Och sen därefter, så tyvärr så har jag ingen möjlighet att fräsa sådana här kuggar som är sneda, så att säga, koniska. Så att det här blir det att sätta sig med filen helt enkelt och försöka återskapa kuggarna så gott det går. Det kommer ta en stund sen när det här kommer så långt. Så. Jag har också bestämt mig för att inte göra någonting åt den här lilla kuggbiten som var borta här. Det är ändå 2/3 kvar av den kuggen. Och med tanke på att hur allt annat såg ut, så är det enda felet som är, så får det vara med det. Ja, man lär sig hela tiden saker då. Att svarva det här materialet som vi precis har svetsat. Då, det var inte alls möjligt. Det var extremt hårt. Så det fick vi lägga ner. Fick istället ta och slipa bort det här. Det grövsta med vinkelslipen och det fina, tror jag, borrslipens vita skiva. Så nu så finns det i alla fall alla kuggar. Däremot så är det fortfarande inte direkt tyst. Och det beror naturligtvis på att någon större precision på det här arbetet blev det ju alltså inte när jag var tvungen att använda så brutala metoder då, som att slipa ner de här. Men alla kuggar är på plats, alla kuggar sitter fast. Så det är i alla fall en stor skillnad mot tidigare. Det jag inte har gjort än är att jag faktiskt inte smort det här än. Tänkte jag göra det. Nu behöver du inte vara. Det här kuggdrevet där uppe, så att säga, det är i alla fall inget fel på det. Det är reparerat så gott det går. Det var säkert inte alldeles tyst från början heller. Men nu kan man alltså med tryggt använda borren i alla fall då. Sen finns det en annan sak som jag tänkte jag skulle visa. Frågan är om jag kan det, men det kan jag. Vi är ju gillar ju att plocka så här saker och ting. Om jag lossar den här skruven igen då, som har fast axeln som går bak. Så backar vi ut hela axeln. Då ska ni få se en intressant sak. Jag vet inte om jag kan det med motorn här när vi testar. Trasan. Jag konstaterar ju liksom det att det kändes som det var en kant som den här hängde fast i. Och det är det också. Ska vi se om ni ser det, va? Det här är originaldimensionen på axeln. Här kan man väl säga att axeln är lite nersliten. Eller vad tycker ni? Man kan se lite grann här framme också. Det, nu är det ju en klack med fett och färg och sånt där som sitter här. Då. Men här borta är det ju verkligen riktigt nerslitet. Så uppenbarligen har väl inte riktigt skött ordningen av den här. Dessutom så är det ju en ganska stor belastning på den här axeln nu, eftersom hela motorn då hänger ju med sin tyngd en bit bak där. Så att, på den tiden den här gjorde så hade man ju inte kullager. Mer än det enda kullager jag hittat är här nere. Så allt annat är någon typ av glidlager. Ja, men det var dagens arbete med den här gamla pelarborrmaskinen. Hoppas ni har gillat lite av det ni såg i alla fall, och välkomna tillbaka för mer filmer så småningom, och ha en riktigt bra dag.